Månadens anställd. Lite det man väntar sig. Ja, det finns väl ingen som gör det bättre än vad jag gör det. Kan man väl säga. Jag köper mest fakturor. Mina kunder är nöjda. Helt enkelt bäst på allt. Det finns ingenting jag inte kan göra, skulle jag säga. Så Rebecca blev månadens anställd. Hon fick ju egentligen inga röster och hon har ju aldrig varit innan, så jag tänkte att jag skulle... Ja, jag fipplade lite med rösterna. Men jag tror hon har fått vatten över huvudet. Ja, det börjar bli lite tröttsamt. Men hon får ha det roliga idag. Så går vi tillbaka till verkligheten sen. Hallå Pelle. Jo, det är bra, tack väl. Härligt. Du förresten. Hörde du att jag blev månadsanställd eller? Nej, jo, men det blev jag. Rätt väntat. Ja, jag ville bara ringa och säga det. Du får skynda dig. Ja, men spread the word. Ja, ha det gött. Hej.